Här tänkte jag visa en av de bra funktionerna som jag har på en Casio-räknare. Det är att jag enkelt kan räkna areor mellan kurvor. Jag har ju i den här uppgiften räknat ut hur stor arean är. Den är 0,1667 areenheter ungefär. Exakt så är det en sjättedels arianhet. Och Nu ska jag visa hur jag kan räkna det här med hjälp av räknare. När jag har Kommit så här långt. Jag kan visa varifrån jag kom. Jag har gått eh, från standardfönstret då, gå till det här f 5 för att rita grafer. Och så sen väljt DRAW. Och då ser den troligtvis inte ut så här utan den ser ut mer på det här sättet. Den ser ut så där. Och Här är det lite svårt att se hur den här skärningspunkten ser ut. Och hur den här ytan ser ut. Så det jag hade gjort tidigare det var att zooma in lite grann. Och det gör jag genom att trycka Zoom här och Zoom box. Och så sen går jag uppåt lite grann. Sådär. Och så sen så går jag och ritar ut den här lilla lådan. Sådär. Så, och Då ser den ut så här nu i det här fallet. Sen nu vill jag räkna arean mellan de här båda kurvorna. Så då trycker jag Shift och så väljer jag Gsolv. Och så trycker jag på F6 för att få den här pil höger. Och här så väljer jag Integral. Och då får jag ett antal alternativ här. Och det jag väljer då det är när de här båda den här linjen och den här kurvan när de skär varandra. Så F3 väljer jag, Intersect för att få skärningspunkter. Och så sen så frågas det efter den vänstra. Select Lower Limit Value, alltså den nedre gräns. Och då är det nollan här, för det här skär ju kurvan linjen. Så det trycker bara Execute där. Och så sen så får jag Select Upper Limit Value. Då får jag trycka pil höger. Då kommer jag till den andra skärningspunkten. Och eftersom att jag är nöjd här då så trycker jag Execute igen. Och då kommer den här lilla fyrkanten här att visa att här har jag arean. Den är Och Om jag vill veta integralen så då blir ju det samma sak. Arean är ju alltid ett positivt värde och den här integralen den kan ju både vara positiv eller negativ. Så i det här fallet så får jag ju då samma värde för de här två. Och ibland så kan de vara lite grann olika. Men då får vi tänka på att här så är det arean vi räknar och där så är det integralen. De behöver som sagt inte bli exakt likadana. Men jag ser att mitt värde som jag fick fram här med hjälp av min räknare stämde väldigt bra överens med det värde som jag hade fått när jag räknade för hand. Och Det visar ju att förhoppningsvis har jag räknat rätt. och Det här kan ju vara bra att göra. På ett prov till exempel eller om man är osäker om man har räknat rätt eller fel så kontrollera med miniräknaren istället för att kontrollera med facit direkt. Utan lär den här funktionen för den är väldigt nyttig att kunna. Och ibland så kan det bli väldigt komplicerade integraler som man ska räkna och då kan det vara jättebra att på 20 sekunder snabbt få fram hur ska den här integralen bli eller vad ska resultatet bli. här Så att man inte behöver spendera väldigt lång tid att räkna med penna och papper. Då.